säger du om deras spel då? Nej, det är ju, alltså, det är inget dåligt lag. De ligger kompakt i sitt försvar och har ett farligt kontringsspel. Sen det största svaghet är väl in i egen box där vi tycker jag kan förbättra från förra matchen med våra inspel och sätta dit lägena. Vad är det ni ska förbättra, känner du? Just inspelsbiten, sista passningen. Så att, vi kommer runt mycket och skapar den del, men vi kommer inte riktigt till det sista mot Chile. Det kan bli lite rakare det spelet inne i boxen. Ja, ibland inte. Det är både och det där. Men som jag sa, sista passningen fastnade på en chilenska. Det finns siffror som pekar på att det här kan bli det mest besökta damfotbolls-VM:et hittills. Har det märkts hittills, tycker du? Ja, men det har det. Jag vet inte hur många vi hade på vår match, men det ser man till Frankrike så är det fullsatt varje match. Det är hur kul som helst. Hur är det att spela? Nej, det är bara kul. Ju fler desto roligare. Du, hoppar jag lite nu här. Blås kastvindar på träningen. Hur gick det med ögat? Ja, det är bra. Jag fick in en fluga där. Så det var det som var. Det är en skön upplevelse, men det var inte någon problematik på något annat som blåste upp. Nej, det var inget annat. Hur går det imorgon då? På söndag är vi. Imorgon är vi inte på söndag. Vad blir det? Kan du tippa ett resultat? Nej, det kan jag inte göra. Jag hoppas vi vinner och vi ska allt få vinna. Det är det. Har ni diskuterat liksom, utifrån de siffrorna som USA gjorde att man kanske speglar, eller ni utifrån speglar sig det resultatet på något sätt? Nej, som jag sa, vi pratar om hur vi ska göra för att vinna matchen och sen får vi se hur många mål det blir, men vi ska vinna till att börja med. Det har redan varit väldigt mycket diskussioner kring VAR. Många spelare som har varit arga och kritiska när beslut har gått emot dem. Vad säger du om det? Nej, men det är väl så det är. Alltså, ena sidan blir glad, andra blir inte glad. Men i slutändan tror jag det är bra att det finns. Att, det känns ändå rättvist på något sätt att det finns. Vad är det som är bra? Eller är det bara rent självklart att det blir mer rättvist trots att det tar lite mer tid? Ja, men det tycker jag. Det är absolut.